föreläsning. Först är det lite admin. Så lab 1, så har ju nu nästan alla varit förbi och liksom visat och svarat på frågor, så att vi vet så att ni har varit involverade. Det finns ett par eftersläntare som är inbokade senare. Alla har fått lite tur. Deadline to fix. Så här är fredag lunch 12. Det är lite varierande nivå på hur mycket det är som är retur, men ni behöver inte känna er ensam om ni har fått retur för det. Förra året var det faktiskt 22 grupper. Jag tror 3 fick inte retur. I år var det 16 grupper. Men det är lite grann också upplägget att det är tänkt att man ska lära sig lite grann från återkoppling eller från något mer. Så förhoppningsvis så har ni blivit lite mer uppmärksamma på likhet, equality. Det brukar vara det som folk huvudsakligen fastnar på. Annan administrativ sak. Lab 2, assignment 2, så finns det då en, jag kan klicka här, får vi se. Den här, så finns det, ja, pdf och sån beskrivning av labben finns där. Det är 3 mars med deadline. Och om vi nu förstår en aning. Här kunde ni välja själva gruppuppdelningen. Här så är den styrd. Och om man följer den här länken så kommer man till själva gruppuppdelningen. Så att det finns uppdelat här. Och det man kan se kanske enklast om man går till grupp 5 eller något sånt. Nej, 6 var det. Jag använder principen sortera på förnamn. Så vi har en Erik-grupp. Ja, och så vidare. Mönstret är ganska lätt att hitta. Så det jag hade som designprincip, jag ville se till att jag delar upp i grupper på ett sånt sätt att ingen är i samma grupp, inget par av studenter är i samma grupp som de var i första omgången. Om ni tycker att det är någon grupp som av olika skäl inte skulle fungera och ni hittar en annan grupp ni skulle vilja byta någon med, så kan ni göra ett par byten under veckan. Men försök upprätthålla den här invarianten, att ni inte jobbar med samma som ni jobbade med i på assignmentet. Och bakgrunden till detta är det här att ni ska öva på det här med att kommunicera och samarbeta om matte-saker. Så att behöva formulera sig i sig är nyttigt. Och det är också därför vi har den muntliga presentationen och frågorna av labbarna, så att man ska bli tvungen att inte bara skriva någonting, utan man ska kunna också försöka förklara och resonera om varför man tror att någonting stämmer eller inte stämmer, vad man kan göra åt det. Just det, att när jag var, det är logik var ju ett tema för någon vecka sedan. Jag försökte skriva ner här, vi behöver inte titta på det så noga, men det var inte helt trivialt, märkte det här jag nyss sa, att invarianten är att ingen par av studenter ska vara i samma grupp i både lab 1 och lab 2. För i första hand logik var det lite mer komplicerat, men jag tror att det där är en uppbådning av det. Om ni hittar något fel så kan ni väl säga till sen. Inte det ämnet för dagen. Annars så är det homomorfismer som är temat för dagen. Jag kommer att börja på tavlan. Men jag har en liten fusklapp där på saker jag vill ta upp. Så en homomorfism, mera jag ska säga, informellt, är en funktion säg f från något a till något b som bevarar en någon slags struktur. Och det exemplet som jag tänkte börja med är x som är exponentialfunktionen. Så exponentialfunktionen tar ett reellt tal och ger ett positivt reellt tal. Om vi tar den versionen av den. Så att e upphöjt till, alltså. Jag skriver x här för att det är lättare att läsa. Och vad är det som jag vill ska bevaras? Ja, då har vi en regel som vi är vana vid att se, att om vi tar e upphöjt till a plus b, så finns det en räkneregel som säger att vi kan skriva det här som en multiplikation istället. Alltså det är samma som e upphöjt till a gånger e upphöjt till b.
Jag tänkte att det var multiplikationstecken där. Och det här är en exempel på en homomorfism från plus till gånger. Så att allmänt sett så har man homomorfismen är från en operator, ska jag säga, och jag tror jag skrev stora och över här med a till a a till en annan operator till a och. Och i det här fallet så är den första operatorn plus och den andra operatorn är gånger. Så homomorfism, homo är samma, homomorfism är en slags funktion. Så att jag ska bevara, jag ska bevara någon slags struktur. I det här fallet så är det en additiv struktur som jag i någon mening bevarar. Men den bevaras och översätts till någonting annat. I det här fallet så översätts den från addition till multiplikation. Men regeln är faktiskt, det här ungefär som man brukar skriva det, men man kan också lägga till för alla A och B så gäller detta. Så det är en fri räkneregel man kan använda för att översätta mellan funktionen applicerat på en summa till funktionen applicerat på komponenterna med en multiplikation. Och den formuleringen, den generella formuleringen, brukar jag ta bort så här. Det här är tänkt att vara ett predikat i någon slags förståningslogik. Ett predikat som är treställt, den relaterar en funktion och två operatorer av dessa typer. Och egenskapen är att för alla x, för alla y, och ja, det här uttrycket då, funktionen av den stora operatorn, x, y, ska vara lika med, ska se om jag får plats, nej jag får byta då, den lilla operatorn av funktionen av x och funktionen av y. Om vi försöker känna igen oss så ser vi då att stora op är lika med plusset här inne, det skrivs infix i det här fallet, och lilla op är gångertecknet där. Så det här är liksom stora op och det här är lilla op. Och det här är det. Så jag kan alltså flytta mig fram och tillbaka mellan alla reella tal och bara de positiva positiva reella talen genom att översätta med funktionen x. Och jag antar att ni kan gissa er till att det finns en homomorfism till som är motsatta hållet. Alltså någonting som går från r större än 0 tillbaka till r. Vad heter den funktionen? Om vi vill göra motsatsen till x. Ja. Så blir det vara ln. Ja. Ln, av någon anledning så heter den log log i Haskell. Vi kan skriva ln här. Och då, den egenskapen är samma sak där. Alltså för alla x och y ln av, ja då är det åt motsatta hållet. Så det är multiplikationen här. Ln av x gånger y är ln av x plus ln av y. Så i det här fallet så har vi samma egenskap eller samma form, fast nu är det då det här är ett utskrift beroende av H2 av ln och multiplikation och addition. Ja, nu skriver jag punkt här för multiplikation och skriver igång den här stjärnan där, men jag menar samma sak i alla fall. Så nu kan vi se i alla fall att i matematiken finns det homomorfismer, åtminstone två av dem. Men vi har också ett stort förråd av homomorfismer i det vi har sett i de tidigare kapitlen. Är det någon som kan tänkas minnas något exempel som känner igen i det här mönstret?
Det är väldigt fri konstruktion egentligen. Men A och B är fria och så vidare. Vi måste bara ha de här operatorerna och de här funktionerna emellan. Kan väl. Det generella fallet som vi har sett många gånger är att F är lika med eval. A är någon slags syntaxträd och B är någon slags semantik. Nu skrev jag med plus och gånger här, men det är alltså tänkt att plus är någon slags konstruerare och gånger är den semantiska motsvarigheten. Vi kan skriva upp inspirerat av lab 1, ett exempel. Eval. Ja, nu låt oss ignorera n, bara för att få lite kortare uttryck. Så att vi har inga variabler uttrycken, vi sparar till er. Eval av union x y är union. Ja, vi kan skriva lilla union till exempel. Av eval x eval. Om jag har en sån definition som ett av fallen i min funktionsdefinition, så är det den säger är egentligen att för alla x och y är eval av union x och y lika med union av eval x eval y. Alltså precis det mönstret som finns här. Så det här är liksom samma sak som H2 eval union union. Så det är en homomorfism från syntaktisk union till semantisk union. Alltså nu förutsätter jag då att det finns någon definition av det här som gör rätt och så vidare. Men så strukturen som vi känner igen från nästan alla eval-funktioner är att man översätter en funktion av op x y till ett det är en annan operator av funktioner av x och funktionerna. Så det betyder att vi har ett antal homomorfismer här. Vi vet att eval är en homomorfism från union till union. Men samma eval är också... Alltså det här logiska uttrycket är sant. Om vi har definierat den på det sättet. Men samtidigt så är också... samma eval en homomorfism från låt oss inte skriva allt för många, från någon slags intersekt till någon slags semantisk intersekt. Jag antar att det finns ett sånt fall också då. Så samma funktion kan vara en homomorfism mellan olika par av operatorer. Alltså om vi har ett syntaxträd med 14 olika operatorer där, och då har vi och lyckas definiera en eval på den, den här formen, så har vi, så uppfyller den 14 olika homomorfismer då. Så att vi har på något sätt gett namn nu på ett mönster som vi har sett i många olika definitioner tidigare. Och också relaterat det till någonting som man känner igen från matematik, från antagligen högstadiet någonstans. Regler för x på log. Men det här är generella mönstret kan man nyttigt att återanvända. Och vi ska se. Ja just det, att jag har fusklapp till mig själv och komma ihåg vad jag ska ta upp. Just det. Så en intressant källa förutom x på log kan man fråga sig vad händer om man gör lite specialfall här. För notera att den här kvantifieringen vi kvantifierar över alla x och y. Så vilken typ har x och y? Vad är det, vilka värden är vi kvantifierar över? Så A, X och Y för typ.
Ja. A. Ja, precis. Så X och Y av typ A. Och resultaten, det som jag testar likhet på, om vi kan... Vi kan säga något här. Vad är typen på likheten här? Vi kanske ska... Något sånt där liknande. Vad är det den jämför för någonting? Värden av vilken typ? Ja. Ja, så att den är alltså någonting i... Om man skulle skriva i Haskell så skulle det vara någonting i stil med B till B till bo. Som är likhetstestet. Och varför skriver jag upp det här? Jo, för att det kan vara nyttigt att tänka på i termer av hur kan vi få... Om man bara skulle vilja se lite fler exempel på homomorfier, så kan vi försöka göra det genom att antingen göra kvantifieringen enkel eller likhetstestet enkelt. Så jag tänkte göra i den varianten där likhetstestet blir enkelt. Hur kan vi få likhetstestet att bli väldigt, väldigt enkelt? Kan vi välja någon typ B som gör att testa likhet på värden av typ B? Behöver inte ens titta på dem. Vi vet omedelbart att de är lika. Finns det någon typ? Någon typ som gör att man direkt kan avgöra. Om jag får två värden av den typen X och Y i min hand, så kan jag direkt säga att de är lika. Ja. Kan det vara att välja en datatyp med två olika typer av variabler? Ja, precis. Vi kan ha datatypen B lika med och så en mängd av bara ett enda värde, säg 0. Om det bara finns ett enda värde, så vet vi att för alla x av typen b, vi kanske ska kalla för b av typen b, och för alla b' av typen b, så är b lika med b'. Det kanske är dumt, men det är sant. Så vad betyder det här? Det betyder att om jag vill skapa en homomorfi och väljer B till en enelementstyp, så kan jag välja A och F väldigt fritt. Så säga A är lika med int och funktionen F är lika med konst 3. Bara för att dra till med någonting. Så frågan, vad är egenskapen? Kan vi bevisa den här egenskapen nu? Egenskapen H2 av F och så är någon operator och någon annan operator. Vi kan säga att vi har integer, vi kan ta folk plus här. Så frågan, vad ska vi ta till för operator? Något förslag från operator som är definierbar på den här mängden? Det är egentligen vilken funktion som helst. Om vi har en funktion från b till b till b, så det enda värdet den kan få in är en nolla. Så det enda värdet den kan lämna ut är också en nolla. Så att vi kan kalla den för plus om vi vill, men kanske bättre att kalla någonting annat. Vi kan bara kalla den för op. Vi vet i alla fall att op har den här typen. B till B till B. Och om vi mönstermatchar kan vi säga att op av 0 och 0 är lika med 0. Det finns inget annat val. Okej, vad innebär det att vi hävdar att f är en homomorfi från plus till op? Jo, det vi säger är att för alla x och y av typ int. Nu ska vi se här, då ska det stå f av x plus y. Det var lika med f av x
och f av y. Okej, okay. Är det någonting som är skumt nu? Redan har vi nått fel, Klavan? Ja. Returtypen på f. Ja, precis. Så f, vilken returtyp måste den ha? Den måste ha typ b. Vad betyder det? Att trean är lite out of scope här. Alltså 3 är inte av typ b. Så jag kan faktiskt inte skriva den funktionen. Vi kan redan säga att jag har väldigt lite frihet. Vi kan till och med skriva så här: f av x, eller f av lilla a om vi vill, är lika med, ja, det enda vi kan välja här är 0. För det enda värde som finns av typen b är 0. Så vad vi än får in så måste f returnera 0. Så konst 3 var inte rätt, men konst 0 är en möjlig funktion i alla fall. Och faktiskt den enda funktionen vi kan skriva. Okej, ska vi kolla om det här stämmer då? Så vad är f av x plus y? Ja, oberoende vad x plus y är så kommer f bli 0. Så den här är lika med 0. F av x, ja det är också 0. F av y är 0. Hopp av 0 och 0 är 0. Så att ja, resultatet blir vänsterledet är lika med högerledet för alla x och y. Så kan man tycka att det här är ett väldigt konstigt trivialt exempel. Men det handlar lite grann om att få en känsla för vad homomorfismen är. Att den här slänger bort en väldig massa information. Den slänger bort all information det faktum är. Den bara ger en nolla ut. Och trots att den slänger bort en väldig massa information så ändå lagen gäller. Det är en kvantifiering över ganska många olika värden. Alla är heltal här. Men genom att likheterna blir blivit trivial så gäller fortfarande likheten. Men någonstans finns det någon slags ordning här mellan int och en mängd med bara ett värde. Där int har mer information och värdet, den andra typen har bara har mindre information. Och man skulle kunna... Ofta handlar det om att man går ner till någon typ som har inte helt trivial information, men mycket mindre information än ursprungligen. Och man ändå kan göra bättre i datan. Är det frågor hittills här? Så då tycker jag, då går vi till nästa exempel med 2 värden. Så istället för att b är lika med en mängd med bara ett värde så ska vi gå till 2 värden. Faktiskt, jag kan utnyttja den här tavlan också. Och då har vi då, jag vill ha en klassisk funktion från heltal till bool. Och jag väljer då funktionen even. Låt oss se. Jag skulle vilja, eller jag vill liksom undersöka huruvida det är sant att even är en homomorfism. Jag kanske kan formulera så här: existerar det någon operator lilla op så att H2 even plus op. Då behöver vi fylla på först med lite typer så vi vet vad det är för kvantifieringar vi har pratat om. Och even här är tänkt att vara predikatet som kollar om ett heltal är jämnt eller runda. Så att typen A är lika med int eller integer. Typen B är lika med bool. Ja. Jag kan skriva B bool lite kortare så. Och ja, funktionen even då, man kan skriva den som vad blir det? 0 är lika med mod 2. Så om jag först tar resten vid division med 2 så får jag 0 eller 1. Och så kollar jag om den resten är 0. Om den är 0 så är det jämnt, annars är det udda. Så nu har jag tagit ett steg från den här funktionen jag hade exemplet där borta när jag slängde bort all information. Nu slänger jag bort allt utom en bit av hela det här talet,
så har jag slängt bort all information utom huruvida det är jämnt eller udda. Och då är frågan, kan jag hitta på någon slags operator så jag kan ändå få den här lagen att gälla? Så om vi skriver ut den här H2 explicit så handlar det om för alla x och y, i det här fallet av typen int. Och sen ska det stå, vi kopierar här, f av det stora op, vilket är plus. Alltså given av x plus y ska vara lika med given x op given y. Så nu försöker jag liksom förenkla det här uttrycket. Först står det bara H2, jag expanderar det till det här definitionen, och så försöker jag se, kan jag på något sätt komma fram till vad op måste vara så att det här gäller, eller är det till och med omöjligt? Det är liksom, a priori så vet vi inte egentligen om det går att göra eller inte. Men vi vill i alla fall söka efter en operator op som uppfyller den här likheten för alla x och alla y. Först bara för att försäkra oss om att det inte är fullständigt omöjligt, så kan vi ju testa med något exempel. Låt x vara lika med 2, y är lika med 3. Då får vi even av x plus y här, det är even av 5. Det betyder att just i det fallet så är det här false. Even av x är true. Och even av y är false. Så vi vet i alla fall av det här genast att om det finns en operator här som uppfyller den här för alla x och y, så minimikravet i alla fall är att den uppfyller det för just x lika med 2 och y lika med 3. Den måste ju uppfylla det för alla andra också, men där måste det i alla fall gälla. Så vi kan börja bygga upp en definition av op här och säga att okej, okay, för att det ska stämma så måste op av true och false vara lika med false. Första argumentet är open true, andra argumentet är open false, och resultatet här borta ska vara false. Så jag tar alltså kännedom om, ja? Var det en fråga? Nej. Det här verkar lite lovande. Jag kan faktiskt prova med fram lite olika värden. Sen kan vi försöka göra ett bevis sen, men vi kan inte ha någon annan kombination. Vi kan ju sätta x är lika med 2, y är lika med 2. Då vet vi att 2 plus 2 är 4, vilket är jämnt. Så vi har true här, vi har true här och vi har true här. Så att vi kan stega vidare här och säga att op true true måste vara true. Och vi kan ju på motsvarande sätt testa motsatta hållet. Så vi kommer fram till att op false true, och det är ganska... Det var för snabbt, så ni får se om ni kan föreslå vad de här borde vara. Om första argumentet är udda och andra är jämnt, vad ska resultatet bli då? Ja? Ja, så det är false där och det är true här. Så vad har vi kommit fram till hittills? Jo, vi har sagt, bara genom att testa, vi kan säga att vi vill testa det här, var x lika med 3, y lika med 2 och x lika med 3, y lika med 3. Så vi testade 4 olika fall, och de kommer fram till nu att det måste definitivt vara så att op har den här definitionen. Det vi inte riktigt vet än är om den här definitionen fungerar för alla andra x och y också. Det är liksom inte a priori självklart. Vi vet att den måste åtminstone uppfylla det för de här 4. Men det skulle kunna vara otur att vi kommer till fallet x lika med 3 och y lika med 6, och så kraschar det, så vi får 2 olika krav. Så att a priori vet man inte. Kan man bevisa den här lagen om vi nu sätter den här ops med den här definitionen?
Det förresten, det går att förenkla det här uttrycket också. Den här sanningstabellen har en trevlig egenskap. De två ställen där vi tror här, så har man samma värld in. Båda värdena är samma. I de fall vi får false, så är båda värdena olika. Så faktum är att man kan förkorta den här, som att säga att op är lika med likhet på bool. Det är i alla fall, det är bara en förenkling av den här saken. Okej, kan vi nu då vi har en hypotes. Det här borde vara en op som funkar. Kan vi visa att den fungerar för alla x och y? Första frågan, så vad betyder det att visa att det gäller för alla? Jag skulle föreslå att man tar definitionen på given och så behöver man steg för steg räkna ut att vänsterledet och högerledet är lika. Så, ja, vi behöver en mer plats än så, så vi tar en till tavla. Så, given av x plus y. Jag börjar alltså med det här uttrycket generellt sett. Vi vet att det är samma som 0 är lika med av x plus y mod 2. Vi har bara definitionen av given som jag expanderade där. Vi vet en egenskap hos mod-operatorn som vi kanske borde visa separat, men det tänker jag inte göra här. Att resten vid division med 2 kan adderas. Egentligen mod vilket tal som helst så är det ett additiv. Så att det här är 0 lika med applicerat på x mod 2 plus y mod 2. Kan jag göra någon mer förenkling här? Okej. Det är inte riktigt sant det jag skrev här. Alltså den här regeln, x plus y mod 2 är lika med x mod 2 plus y mod 2. Gäller den alltid? Nej. Nej, okej. Okay. Och vilket fall så är det som fallerar? Ja. X mod 2 y mod 2 blir x mod 2. Precis. Det man brukar räkna, man brukar skriva att x plus y är lika med mod 2, alltså att resten är lika med de andra. Så att den här operationen behöver egentligen vara addition på mängden 0, 1 som gör en liten wraparound. 1 plus 1 blir lika med 0 igen. Så att jag får skriva en speciell liten plus som det här ska gälla. Okej. Kan jag förenkla det här uttrycket? Alltså vi kan ju se på den andra sidan, det vi vill komma till i andra änden, det var even x och så op even y, där den här op faktiskt råkar vara likhetstest på bool. Så kan vi på något sätt, alltså vi vet att even är lika med 0 lika med och mod 2. Kan vi på något sätt flytta in 0 lika med i de här två grenarna?
Så nu handlar det egentligen om en egenskap hos funktionen noll lika med. Ja. Vet väl att båda måste vara, båda inte kan vara negativa. Det måste ju vara någon. Ja, vi vet alltså, vi vet att den här är antingen, att den här ingår i mängden 0, 1. Och samma sak här. Den ingår i den mängden. Och även summan ingår i den här mängden. Så inte negativa ja, och inte bara det, de är inte större än 1 heller. Alltså saken är den att eftersom vi har begränsat mängden här till bara två värden, så kan vi faktiskt göra fallanalys. Det går att räkna på många olika sätt, men notera att det fördel vi har här nu när vi har kommit ner till en pytteliten mängd. Det här är två möjliga värden, det här är två möjliga värden. Det finns fyra olika möjliga fall. Vi kan testa alla de fallen. Man behöver inte alltid beräkna hela vägen ner algebraiskt. Oberoende vad x är så kommer det alltid vara noll eller etta ut där. Oberoende vad y är kommer alltid vara noll eller etta ut här. Så om vi vill visa att det här är lika med even x och even y, så räcker det att visa det för de fyra olika fallen. Och faktum är att visa det, det är ju det vi har gjort redan. Vi har visat fyra olika fall. Vi har visat alla fall för, vi har visat det för x är 2 och 3 och för y är 2 och 3. Så alla de fyra möjligheterna som det här uttrycket med det här plusset i skulle kunna någonsin se, alla de möjligheterna har redan testats. Och i alla de enskilda fallen så får vi att det är lika med nolltest efter mod 2. Hur många parenteser blir det? På x. Och sen och samma sak. Vi kan se att svaret här kan bli 0 om det är 0 där och 0 där, eller om det är 1 där och 1 där. Alla de andra fallen så kommer det inte vara lika med 0. Så att om det är den här är 0 så får vi det ena fallet, eller om båda de är 0 får vi det ena fallet och båda de är 1 får vi det andra fallet. Och likaså så har vi redan skrivit upp det. Så att just det här fallet så visar det sig att man inte bara på en funktion till en enelementsmängd, utan vi kan också skapa en just even har den egenskapen att vi kan räkna ut den även med en tvåelementsmängd. Vi slänger bort all information om heltalet utom att talet är jämnt eller udda. Så det är alltså en paritetsinformationen som man får lära sig, det här att summan av två jämna tal är jämn, summan av två udda tal är jämn, och är talen inte olika. Om de har olika jämnhetstalen så blir summan udda. Nu har vi sett då ett antal exempel när det faktiskt går ihop, när det verkligen är en homomorfism. Men inte allt är homomorfier förstås. Så att då är det kanske dags att se, kan vi hitta på ett exempel som inte uppfyller den här lagen? Bara för att få en bättre förståelse för det. Har någon något förslag? Och tänker jag att vi kan nöja oss med att låta B vara bool. Så att något annat predikat som man kan använda i matematiken på heltal som man kan avgöra som är ja eller nej, som då kanske inte är något. Då är det någon som kan nämna ett predikat på heltal som inte är given och inte är odd. Lite tråkigt. Det är ett primtal. Primtal, yes. Det var spännande. Så har ni någon hunch här, om någon slags intuition? Tror ni att det är en homomorfi eller inte?
Det är alltså funktionen is prime från z till bool. Så vi undersöker. Kan det vara så att den är en homomorfi? Hur säger jag? Gäller detta på, alltså existerar det en operator? Sorry, inte for all. Existerar det en operator? Så att is prime tar oss från addition till op. Och notera att operator här har typen bool till bool till bool. Har ni någon tanke på hur man kan gå vidare? Så det vi gjorde i förra fallet var typ att vi lyckades på något sätt härleda en operator. Och när vi visade att det finns en så är vi liksom klara. Här är det motsatta fallet. Alltså det finns ingen sån här operator. Och då kan man fundera på hur ska man kunna bevisa det? Hur kan vi bevisa att det inte existerar någon enda funktion op som uppfyller detta? Och då blir man, ja. Det var en gissning, vi skulle kunna skriva upp vilka krav vi har på prat och sen göra ett motsägelsebevis. Mm-hmm. Det verkar lovande. Så den här kan ju uttryckas som, vi kan skriva ut den, alltså den här biten. Så att nu kommer jag förkorta is prime till isp, för jag orkar inte skriva hela. Så isp av x plus y ska vara lika med isp av x och isp av y. Och vi kan göra något liknande som vi hade i förra fallet. Vi kan testa med olika kombinationer av x och y. För det ska ju gälla för alla x och y. Och se om vi kan hitta någon motsägelse. Och vi vet ju, liksom i förra fallet med given, så vet vi vad is prime gör. Så vi kan ju räkna ut det. Så låt oss, vi kan ta samma exempel där. Vi kan göra en tabell. X, y. Och så left hand side. Right hand side. 2, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 3 till exempel. Ser vi på något bra utav detta. Vad är vänsterledet här ovanför? Så med left hand side är alltså det här uttrycket. Vad ska det stå true eller false i den här kolumnen? Ja. False, true, true. False, true, true, false. För 4 och 6 är inte primtal, men 5 är primtal. Ja. Faktum är att innan vi tar, eller förutom att vi tar right hand side, så kan vi också ta is prime av x och is prime av y. Man kan ju börja där då. Så vad ska det stå i den kolumnen? Så 2 och 3. Ja. Det ska vara sånt val. Precis, is prime av x. Det är true, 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 true. Det förstås inte gäller för alla x. Både 2 och 3 gäller det i alla fall. Och is prime av y. Ja, den har samma två värden. True, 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 true. Så vad har vi kommit fram till här då? Jo, vi har alltså ett högerled som är en operator. Det är alltså, det här är strikt sett operatorn applicerat på true, true. Och operatorn applicerat på true, true och så vidare. Nu räcker det med två fall. Vi ser att det här är lite svårt att fixa. Alltså vilken operator vi än har så måste den uppfylla att om vi ger in true och true så är den både falsk och sann. Så att det här är egentligen då ett, ja, omöjligt. Så utan att anta någonting om op mer än att den har rätt typ
och att den här homomorfismen ska gälla, så har vi bevisat att den både är lika med false och true, och eftersom false inte är lika med true, så har vi alltså motbevisat det. Så det existerar inte. Så den här saken, hela det här uttrycket är då falskt. Vi kan bevisa att för vilken operator som helst så är det inte sant att disk prime plus av den operatorn. Av typen på otypen. Jag fortsätter efter paus.